Och Kiss är där nu live. Ska köra lite Super Luigi Galaxy nu. Vi börjar väl direkt antar jag. Jag kan inte riktigt vänta på folk. Typ. Många som har skrivit i kommentar i chatten nu. Nice. 5 tittare just nu. Cool man cool säger sorry. Har inte varit inne på YouTube så har inte kunnat kolla. Okej. Ska jag sänka ut lite på TV:n så där. Häxan hia hia säger okej kul. Mario Odyssey var det första Mario-spelet jag klarade ut säger. Jag skrev för er som kollar efteråt på streamen så skrev jag att jag ska köra Mario Odyssey efter Paper Mario. Min kompis är på den sista banan på Mario Odyssey säger Nathaniel Karlsson. Okej. Nu ska vi i alla fall göra så här då. Bam. Och så ska vi köra som Luigi då. Så det blir lite Super Luigi Galaxy liksom. Så vi kör Play This File. Har någon PS4? Snälla svara please, säger Vidar. Jag har inte PS4, jag har PS3 däremot. Så nästan PS4. Hej igen, säger Wigsplash Films. Tjena. Precis börjat här, så du har inte missat så mycket. Jag vet att du var inne innan, men ja. Find your way, let's play. Okej, nu kör vi. Så om du vill se den här, se eller let's play. Alltså det här kommer typ bli en let's play. Alltså typ en live let's play nästan, kan man säga. Jag väntar sen jag vaknat på streamen. Okej. Let's play Hands Week. Okej, jag vet inte om jag kommer... Nej, jag kommer nog inte... Att läsa texten tror jag inte. Jag menar, jag har redan läst all text på vanliga Mario Galaxy liksom. Hej, ska du spela SMG2 efter Odyssey? Eller undrar The Dino Crew. Det är en möjlighet. Jag vet inte. Jag tror inte det. Vi får se. Kanske. Jag tror det blir något annat Mario-spel först. Jag heter Palt, säger Wingsplash Films. Okej, nice. Börjar snart, säger Alvin Åkerberg. Det har börjat. Jag kör nu just nu, så ja, det har börjat. Det ska bli kul att klara det här spelet på stream. Jag har aldrig klart av ett spel på livestream eller så här någon gång. Jag kommer inte klara denna livestream, men jag kommer ju köra några livestreams när jag kör det här liksom. Och det kommer bli lite längre delar än vad det är på en vanlig let's play liksom. På en vanlig let's play så kanske det är typ runt 20 minuter på en del kanske. Nu kommer det att bli typ en timme varje del, så det kommer förmodligen bli runt 20 avsnitt kanske, jag vet inte. Jag tänkte 100% det. Jag vet inte om jag sagt det, men det ska jag göra. Come on. I'm gonna get you. Sådär. Okej, RG Gaming, jag har Super Mario Galaxy, säger Vidar Hansson. Okej, nice. Jag med. Jag spelar just nu. Jag spelar Super Luigi Galaxy, antar jag. Det är typ samma spel. Alltså, Super Luigi Galaxy och Mario Galaxy, det är typ samma spel. Jag menar, det är ju... Det är samma skiva, det är samma... Alltså, det är ju samma spel egentligen. Det är bara att man spelar som Luigi. Egentligen. Så. Även som man skulle kunna säga att det heter Super Luigi Galaxy, för jag menar, det är ju... Ja, det är Super Mario Galaxy Luigi Edition, typ. Det finns att köpa Star Fox Adventure för typ 200 kronor på 3D. Ja, jag har faktiskt kollat det. Jag har sett det till och med. Eller sådär. Jag vet inte om det var den jag såg, men jag såg någon billig där. Så jag funderar på att köpa det faktiskt, men vi får se. Vi får se. Jag kanske gör det. Kan du göra streams av BTO? Undrar Cool Man Cool. Jag vet inte vad det är. Du får gärna skriva vad det är för någonting. Det var länge sedan jag ser Valfox. Har du varit? Tjena! Välkommen tillbaks.
Gällde Super Luigi Galaxy. Sju tittare just nu. Ganska bra. Vi har BOTV. Ah, okay, Breath of the Wild. Jag tror inte jag kommer göra streams på det spelet. Vi har ju en Let's Play liksom. Jag kör det här istället. Det får räcka med det. 9 tittare, wow. Det var länge sedan jag hade 9 tittare, alltså. Ja, det är häftigt. Jag brukar inte ha så mycket tittare på livestreams egentligen. Ibland så kan jag ha typ 6 stycken kanske. Det är mycket vanligtvis. Tja, säger Valpax. Tjena. 8 tittare nu, skit också. Ja, ja. 8 är mycket det också. Hej, hej Adrian, säger Valle B. Tjena, det var länge sedan jag såg dig. Eller ja, jag... Länge sedan jag såg dig på mina videos i alla fall. 10 skriver Valfox. 11. Menar du? Jag är inte riktigt med på vad du... Eller ja. Okej, vänta, vad ska vi göra nu? Just det, vi ska döda gumman. Sådär, bam, aj. Vad menar du med 10 och 11? Valfox. Har du aldrig en gaming Snapchat eller tungare? Jag har ingen för aldrig en gaming. Jag har en privat, men den delar jag inte ut. Sådär, så ja. Ja. Tittare, jaha. Är det 11 tittare nu? Men står det 9. Men det kanske är 11, jag vet inte. Det är inte alltid det står rätt för alla. Alltså det, ja. Jag kan faktiskt kolla här. 10 står det för mig just nu. Det gick upp precis. Jag kan kolla deltagaren. Jag vet inte. Det är säkert 10, jag vet inte. Skulle kunna vara det. Okej. Vi ser chatten nu. Hallå. Nej, vänta. Vad är det nu? Så. Jag ser inte chatten just nu. Okej, nu ser jag den. Okej. Snigen säger trevlig stream. Ja. Hoppas att det kommer bli en trevlig stream. Kommer du ihåg när jag tittade... kommer du ihåg när jag hittade dig första gången? När du började med Lego Harry Potter? Säger Valle B. Okej, ja, ja. Jag kommer ihåg att du började kolla på den serien. Kollar väl på Mario 3D World också, va? Jag tror det var den tiden. Oj, oj. Den går upp och ner, säger Valfox. Jag har visnings... Ja, okay. Ja, men det gör den ibland så här. Ja, men skit. Det gör den ibland, visningsgrejen där på livestreams. Den är inte riktigt så stabil. Roligt med ungefär en timme live. Ja, det är kul. Det ska bli kul. Turn off the sweep, flip switches. Oj, oj. Måste mata mina hästar, så hej då, säger Coolman Cool. Okej, hej då. Hoppas att du kommer tillbaka sen kanske. Vi får se. Hej, säger XGameX. Tjena, tjena. Ja, det här var en Grand Star. Är det roligt att spela under Alvina Åkerberg? Ja, det är kul. Extra kul att livestreama. När man spelar. Nu kommer vi till det här stället. Kul. Kommer strax, cool med cool. Okej. 10 tittare. Alltså wow. Alltså nu kommer jag upp i siffrorna som när jag började livestreamen första. Alltså först, min första livestream. Där hade jag 14 tittare tror jag. Jag tror jag var så. En i min skola säger att det var 18. Men jag tror jag var 14. Men det kanske var 18. Alltså det skulle inte få mig alltså. För min första stream alltså, då var det hype alltså. nu har vi 10 liksom, det är ju nära
Det är nära första streamen liksom, det är ju, ja, häftigt. Det bygger ni lite grann. Okej, okay, ja. Alltså, jag tror det är samma text som det är när man spelar som Mario, men... Ja, jag vet inte. Så jag kommer inte läsa någonting eller sådär. Åh nej, story, nej. Just, jag tänkte på en grej, man missar ju första så här banan typ i det här spelet. Alltså man missar ju, eller inte första banan, men alltså det här typ när man springer runt och ska rädda... Eller när Bowser attackerar Peach's Castle, det missar man ju. I det här spelet, när man kör med Luigi. Valle BC, oh my god alltså, kom ihåg när jag fick det där spelet som du spelade så sjukt länge sedan. Ja, det var länge sedan. Det är alltid roligt att titta på dina videos. Jag gillar när du spelar något av Super Mario-spel, du är bäst, säger vidare Andersson. Ja, du är bäst också. Eller ja, ni är bäst allihopa. X-Game X säger, kommer snart att jag ska börja äta pizza. Ah, okej, okay, nice. Valfox säger, nostalgi. Ja, menar spelet eller... trevlig pizza, X-Games. Njuta av maten. Det är Weak Flash Games, ja. Njuta av maten. X-Game X. Eller vad heter det? X-Game... X-Games XX, ja. No. Okej. Okay. Ja, det är lite skillnad när man... Alltså, när man, alltså nu, det har jag tänkt på nu när jag börjat här. När man livestreamar och spelar in ett spel. Eller när man spelar in ett spel, då tänker man ju bara på... spelet typ. Nu tänker man typ mer på chatten nästan när man livestreamar och spelar alltså, typ så här. Det är lite annorlunda, måste jag säga. Jag har också Super Mario Galaxy, men jag har inte kommit så långt så jag vill nog börja. Okej. Okej. Ska vi ha Good Egg Galaxy? Nio tittare, någon stack. Svikare. Nej, helt lugnt. Där är Piranha, woohoo, let's go boys. The Dino Crew säger, jag kommer aldrig skaffa den sista stjärnan. På SIG, menar du? Super Mario Galaxy. För jag måste klara spelet med Luigi. Ja, det är så, jag vet inte. Det är lite dumt egentligen så de har gjort det. Att man måste liksom typ... Ja... Klara av spelet två gånger för att kunna klara av det liksom. Det, jag menar... Men alltså... Ja... Det är ett kul spel så jag menar det är väl... Ja, jag menar... Lite dumt är det väl. Alvin, har du spelat Star Fox Adventures under Wii Sports Films? Fick alla gula stjärnor förutom Perfect Run och Ultimate Test i Galaxy 2 för ett tag sedan. Okej, okay. jag har också klarat av... eller vilken ultimate test? Är det den? Du menar den sista Grandmaster Galaxy, eller vet du? Den där svåra. Den har jag klarat av på Let's Play. Har du det? Ja. Du är för bra, du är pro Arden Gaming. Har någon varit i Törebo där jag bor där? Jag har inte varit där. Jag vet knappt var det ligger. Galaxy 2 är bättre i min åsikt. Okej, okay, ja det... Ja, alltså... Jag vet inte. Jag håller nog inte riktigt med om det, men... Alltså, jag gillar det här spelet med SG egentligen bara för att... Jag har spelat det sedan jag var liten, typ så här. Jag hade inte Galaxy 2 förrän typ... Ja, jag vet inte. Jag skaffade Galaxy 2 sent, så... Jag har nog mycket med det att göra, men... Ja, de är bra spel båda två faktiskt. Men, ja. Det är innan Perfect Run. Jaha, så det är... Ja, men jag tror jag vet. Oh, okej. Okay. Alltså, stjärnan innan. Alltså, samma galax, men så... Oh, shit. Man glider inte så mycket med Luigi. Det är skillnad med Luigi i det här spelet. Det är att man glider mer och... man hoppar högre, tror jag. Eller hoppar längre, jag vet inte riktigt. Kanske båda. Så har det lite skillnad där. Så man kan typ glitcha ganska många stjärnor. Typ så här hoppa eller typ skippa. Ja, plattformar. Jag vet inte. Så ja. Det är häftigt.
där. Har du varit i Dalsland? I så fall vart? Nej. Det har jag inte. Jag vet inte var det ligger heller. Kanske jag borde, jag vet inte. Mitt favorit 3D-spel är Super Mario Sunshine, så Wii Splash Films. Okej. Okay. Ja, mitt är det här. Sunshine också, kul. När jag var mindre trodde jag att det var oändligt med stjärnor, så jag gav upp. Men nu vet jag att det bara är 121 stjärnor. Och jag har faktiskt klätt av spelet. Okej. Okay. Det sa spelkungen. Ja. Hur länge ska jag spela? Jag ska spela en timme ungefär. Till, ja, lite innan 7 ska jag spela. Tycker de Super Mario 64 riktigt mycket, säger Valfox. Okej. Okay. Ja, det är spelet också riktigt bra faktiskt. Ja. Det finns många bra Nintendo-spel och Mario-spel och så. Ja. Hej, säger Sandra Karlsson. Tjena. 10 tittare nu igen. Gött. Nu har vi första stjärnan här också. Save your game now. Vilket hockeyteam? HV71 eller Frölunda? HV71. ja, så är det. Skellefteå AIK säger Wii Splash Films. Ja, de kan man ge på. ja, så. HV71 möter faktiskt Skellefteå imorgon, tror jag. Så det är... Ja, okay. Jaha, Sandra är Nathaniel Kappen. Ah, då är jag med. Är det svårt att klara banorna? Bossarna? Den där Vina. Nej. Men det är nog mest för att jag har spelat det här spelet ganska mycket. fortfarande inget Earthbound. Nej, just det, ja. Nej. Inte än, men det kommer nog kanske. mitt favorit N64-spel är Super Mario 64. Skojar bara, säger Tena Granats. ja, det här spelet är ju lite sådär bra. Är tillbaka. Kungen ska spela Zelda medan jag kollar. Säger Cool Man Cool. Ja, oh, nice. Varför Zelda? Har du Earthbound Original till SNES, Valfox? Undrar jag olika filmer. Ja. 11 tittare nu, oj oj oj. Det börjar bli lite tittare här alltså. Det här var inte det skulle. Vad ska vi göra? Ja, just det här. Just. Menar att du är kungen? Ja, okej. Okay. Tyvärr inte se vad folk som jag har till Wii U. Ah, okej, okay, så du har... jag har sett att det finns Wii U. Virtual Console. Yes. Okej, okay, jag har ett SNES Classic Mini. Ja, ah, det är SNES Mini. Nice. De var inte... Alltså, ja, de är ju dyra. Eller jag tror 1000 eller vad man sa. Men jag tror att det skulle bli som det blir med SNES Mini igen. Men, eller som NES Mini igen. Att det inte fanns alls, men det finns ju typ ganska många affärer, tror jag, va? Fortfarande. Jag trodde jag faktiskt inte, men... Ja. Vad ska jag göra här? Är det den här, eller? Oj, oh, här var det, okej. Sådär. Okej. XV för mig, säger Wixpress Films. Hur menar du? För 100 kronor finns det på Wii U, ja. Okej. Okay. Vad menar du med XV? Menar du 15? Mm. 15 000 eller att det kostar 15 000 eller vad menar du? Celebrate the Wild ska spela. Okej. Okay.
Gött. Jag tror jag måste göra så här nu. Jag måste skaka i den här grejen. Vänta. I den här stjärnan. Så. Vad är din friend code där på switchet? Jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Jag kan nog kolla det kanske snart. Om det kommer någon lång... Oh, nej, nej. Om det kommer någon lång cutscene kan jag väl kolla det antar jag. Vart från henne? Vad ska vi? Vi ska till... Ah, den här. Okay. Hur ofta kommer du streama Super Luigi Galaxy? Jag kommer streama... Ja, ganska ofta. Jag har inget schema eller sådär, men... Jag kör väl... Kanske någon gång i veckan så här. På helgerna kommer det nog bli mest faktiskt. Det här är ju en onsdag, men... Ja, nu, idag kände jag bara för det, men det kanske kommer bli på mer vardagar. Jag vet inte. Vi får se. 12 tittare nu! Oj, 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 alltså! Kommer vi slå tittarrekordet nu, kanske? Det är möjligt. 14 tror jag tittarrekordet är. Jag sa några innan pressen. 14 eller 18, men jag tror att det är 14 faktiskt. Det är det jag har sett i alla fall. Vad rolig du är, säger Vanessa. Okej. Tack. Just det, säger Valfox. Vadå? Vad något, eller? Jag har köpt ett Switch, säger Valfox. Ah, okej. Okay. Ja, men då så. Då kan jag... Ja, men... Om det kommer någon lång cutscene så kan jag ju... skriva koden eller någonting. Men alltså, vad ska jag? Eller vad händer? Ska jag typ... Vänta inte nu. Vad händer? Ska jag... Ja, jag ska nog göra så här, tror jag. Så, och sen... In i det här. Kanske. Den här är nog... Eller vad kommer jag med den här? Ja, men den här är ny, tror jag, va? Nej, det är den inte. Vänta, nu har det kommit massa kommentarer. Jag har Weezy, Whiplash Films. Kan jag en YT-snap? Det kommer cool. Nej, jag tror inte jag kommer göra det. Jag har Wii vidare och jag spelar Mario Galaxy 2. Så häxan, hia hia. Okej, nice. Bra Valfox. Hej, jag har ett typ 100% söndrig Wii U. Nej då, det är inte bra. Måste vi ge pengar till den här eller vad händer? Nej, det tror jag inte. Där kan den här gumban dö eller? Alvina har ett Wii. Min tittarekord på en stream på min kanal är 15 tittare, säger Valle B. Okej. Okay. Jag har NES Classic Mini, N64, GameCube, Wii U, Switch, DS, 3DS och PS2, säger Wii Splash Films. Okej. Okay. Vet vad du gör annars om du inte lägger upp saker. Typ vad jag gör på fritiden eller vad? Jag... ja, vad gör jag? Jag gör inte så mycket. spelar tv-spel kanske. Tack för att du påminner mig om... tack för att du påminner mig, säger Valfox. Okay. Jag gör också, men jag gillar mest av allt att spela New Super Bros. Wii. Säger Vila. Okej. Okay. Alltså, vart ska jag? Du vet någon? jag ska in i den där grejen, men... Eller vad heter stjärnan? Jaha, men jag ska... Oh my god. Jag är så retarded, alltså. Jag är så retarded. Men du ska ju mata den rosa stjärnan, säger Sandra. Ja, eller Nathaniel, eller vad heter du? Ja. Märkte du det nu? Ja. Vi matar den. 13, oh my god. 13 tittare just nu. 14 tittare, oh my god. Oh my god. Det här är ganska häftigt. Jag slår mitt rekord. Är du anonym, säger Undra Valleby. Alltså... Det beror på hur man ser på det, men...
Ja, nästan. Jag är inte ju ett facehuvud, så... Ja. Lite anonym är jag väl. Men... Ja, jag vet inte. Kanske. Vad heter du i efternamn? Det vill jag helst inte säga. Jag är tillbaka, säger XGameX. Okej. Okay. Nice. Ska spela Odyssey nu medan jag tittar. Okej. Okay. Det står 18 för mig. Nej, gör det. 15 står det för mig nu. Oh my god. Hur har jag 15? Så det är 18 för dig. Oh my god. För Wild Fox står det 18. Det är ganska fint. Om det verkligen är 18 nu. Alltså då är det... Ja, då är det häftigt. Då är det riktigt häftigt. Visst. 15 stod det precis för mig, tror jag. Ja, jag får börja strypa mer Mario, eller Super Luigi Galaxy. Alltså, det är ju... Oj, oj. Det är ju fett med views. alltså, jag tror inte att man views som gills någonting. Så. Aj, oj, skit. Sa jag det? Nu står det 17. Okej. Okay. Huh. Sa jag det, sa Nathaniel. Ja, du menar det med... Luman, eller? Det var ju, ja, det var bra att du sa det. Men, eller jag märkte precis innan du sa det så. Eller om det var precis efter kanske. Även. Det står 17. 17 för mig säger X... Eller XGameX. Valby säger att det står 17. 11 står det för Alvina, okej. Okay. Oh my god, 16 står det för mig just nu. Så det står 16. Men det gör... Jag resetar... sidan. Ska vi se om... Det står 17 för mig också kanske. Det vore ju ganska häftigt. Om jag hade 17 tittare på en livestream. Det var länge sedan jag hade... Eller jag tror aldrig jag haft det. I min skola har jag ju sagt att... Han såg 18 på min första stream, men... Jag menar, jag tror faktiskt att det var 14 på den streamen. Och då tyckte jag det var mycket. Så, ja. Kan hålla mig på Snap? Nej, det tror jag inte... Tror inte jag ska göra. 19 står det för några här nu. 19, gud hjälp, säger Valbox. Vänta, jag har sett det precis. Jag ska se vad det står nu. Oh my god, det står 19. Det står 19. Wow. Okej, okay, det här är ganska häftigt faktiskt. Wow. Det trodde jag inte när jag började streama här, att jag skulle ha 19 tittare på en livestream. Wow. Okej. Okay. 20, 21 säger Valdebenen. Oh my god. Det här är häftigt. Jag gillar när du spelar, säger Vanessa. Okej, okay, ja. Kan alla säga sitt favoritspel, säger Wingsplash Film. Ja, det kan alla säga. Det står 6 för mig, säger Spelkungen. Okej, okay, testa resetta då, för jag tror inte jag har 6 tittare. 19 står det för mig just nu, men ni säger 21. Du är inte alls bra, du är superduper bäst, säger Vidar. Ja, tack. Okej. Okay. Vänta, vad ska vi göra nu? King kan inte... men... Eller ska jag upp hit, eller? Så är det nog. Grattis för alla tittare, säger Valle B. Tack, tack. Grattis till XGameX också. 20 står det just nu för mig. Man blir nästan lite rädd så här. Wow, 20 stycken liksom. Det är... Ja, jag är inte rädd, men så här... Lite... Ja, det är riktigt häftigt. Kan vi ta oss upp här eller? Jag vet att det ska gå, men jag är noob. Mina är Earthbound och Mario Odyssey. Mitt favoritspel är ju Mario Galaxy, det har jag redan sagt, tror jag. I den här streamen. Super Mario Sunshine och Super Smash Bros. Melee, säger Dino Crew. Okej. Där var jag. Jag måste ut upp. Ja, men skit. Så här ska vi ha. Yeah. Super Mario Sunshine och... Okej, okay, ja, det sa Danny Crew. Super Mario Sunshine är mitt, säger Jocke. Okej.
Wingspan-film. Bra till, bra val faktiskt att du gillar Earthbound. Egentligen någon som gillar retrospel. Ja, det är retrospelen inte så stort länge, men ja, jag gillar retrospel. Eller jag gillar de flesta retrospelen i alla fall. Jag gillar inte Earthbound, säger Wolf faktiskt. Jag älskar Earthbound. Mitt är Splatoon 2 på Switch, är cool men cool. Är det PewDiePie som raidade kanske? Säger Wallaby, ja det kanske det. Kanske det. Vad gör vi här egentligen? Ja just det, vi ska smälla över några så. Nej, det kanske inte ska. Ja, vi ska bara göra så, just det. Bam. Alltså det kommer för mycket kommentarer typ för mig att hålla reda på nästan. Inte van vid att få så här mycket kommentarer i chatten. Det var Tio sa något spel. Mitt favoritspel är Legend of Zelda Skyward Sword. Okej. För att det är det första jag spelar. Ja, det här är ju mitt favoritspel för att det är det första jag spelar. Så. Ja. Det är väl ganska, ganska normalt tror jag att det är så kanske. Jag vet inte. Oj, nu skriver ni mycket grejer. Jag måste bara dra upp dit. Okej, Viggo. Jag gillar att spela Super Mario Kart Wii också. Oj. Nu har jag en sån här på mig. Aj. Okej. Vänta, jag ska se här. Ska bara flyga iväg. Okej, Viggo. Jag gillar att spela Super Mario Kart Wii och nu Super Mario Bros. Wii. Och Super Mario Galaxy 2 och Brawl, Super Smash Bros. Ser vi där. Okej, mina favoritspel är 5 Sunshine, 4 Rayman, 3 Breath of the Wild, 2 Paper Mario, Thousand Year Door, 1 Star Fox Adventures, ser vi Smash Films. Okej. Nice. Vad är din eller dina favoritfärger, säger Alvina, eller undrar Alvina. Det är blå, typ. Ja, det är typ min enda favoritfärg nästan. Jag gillar väl, oj. Grön är väl fint också, men blå är min favoritfärg. Sådär. Nice vila, säger Wingfast Films. Jag gillar retspel, men jag sa fin mest favorit, säger Dan Crew. Okej, ja. Grön till Wingfast Films. Mitt är Super Mario Galaxy 2 och Splatoon, säger Nathaniel Karlsson. Säg allas... oj. Alla säger era favorit... Ah, men skit! Jag kollar i chatten. Alla säger deras... Eller alla säger era favorit Zelda-spel, säger Valfox. Ja, mitt är ju Ocarina of Time. Men Breath of the Wild är nära, alltså. Breath of the Wild ligger två för mig. Typ. Hur mycket gillar du det här? Undrar Vanessa. 10 av 10. 11 av 10. Yeah. Det är kul. Mitt är Majora's Mask, säger väl Fox. Ja, Majora's Mask är kul också. Ska se nu. Måste gå, säger TC Tuff Cookie. Okej. Jag vet inte vad jag ska skriva, säger vi Danson. Mitt är Indigo. Okej. Vilket är ditt favoritämne i skolan, menar du då, eller? Det var X-Game X som 100%. I skolan är det nog engelska, tror jag. Idrott, säger Wingspan Films. Okej, okay. Ja, det är kul också. Eller, ibland är det kul. Kanske inte när det är typ... Ja, jag menar, dans. Eller jag gillar inte det i alla fall. Men ja, ibland, ja, ibland är det kul. Skyward Sword, säger Theo Granat. Okej. Ja, det sa du innan just. Sådär. Oj, oj. The Legend of Zelda... For Philips. Ja, det här spelet är riktigt bra. OT säger Q-Boy Swedish. Okej. Okay. Samma här. Oj, hoppar nästan i lavan. Breath of the Wild säger Wingspan Films. The Wind Waker säger Jocke. Okej. Den lavabossen ser farlig ut, säger Spökungen. Ja, den är riktigt farlig. Zelda till Philips är kanonbra, säger Wingspan Films. Ja, det spelet är riktigt bra, alltså. Det är ju
10 av 10 på IGN. IGN, eller vet jag. Ja. Min engelska lärare kommer från Ryssland. XD säger Valle B. Okej. Okay. Ja. Snälla, säg där din stad heter, säger vi där. Jag tänker inte säga min... Jag bor inte riktigt i en stad. Jag kommer inte säga min ort eller sådär. Men... jag kan ju säga att... ligger nära Jönköping. Det är den största staden som är nära, alltså. Min X-game säger mina är matte, idrott och engelska. Okay. Wind Waker är skitkul också, säger Valfox. Ja, det är kul. Jag har faktiskt aldrig klarat av Wind Waker. Men jag har kommit typ... ja, jag vet inte, typ en fjärdedel på vägen kanske, eller sådär. För jag vet inte, alltså jag... jag vet inte, jag tyckte det var ganska svårt, men... och sen har jag inte riktigt gått in för det heller, kan jag inte riktigt säga. Men ja, lite samma. Vad ska vi nu? Vi ska ta den här, tror jag. Bam! Gillar du att spela Minecraft, undrar Vanessa. Ja, det är kul ibland. Alltså för mig är det så att jag kör typ Minecraft typ så här i 3 veckor kanske. Skitmycket. Och sen typ tröttnar jag på det. Och så börjar jag igen sen om typ kanske ett halvår. Så det är lite så att det kommer i perioder Minecraft. För mig i alla fall. Ja, Wind Waker är kanonkul, säger Wingspread Films. Mm. Samma här är vi istället med Triforce Shards. Triforce Hero. Jaha, Triforce Shards på Wind Waker. Okay. Wingspread Films säger, jag gillar Dungeon i Wind Waker när man ska reflektera ljusen. Jag vet inte riktigt vilken du menar. Men jag skulle nog veta vilken det är om du... eller om jag fick se någon bild på det eller så, men ja, skitsamma. Jag vet inte om jag kommit så långt, men jag har sett en Let's Play på Wind Waker så. Ja. Åh nej, åh nej, åh nej. Vad händer? Skit. Ja. Hopp. First Death då. Earth Temple? Frågetecken säger jag faktiskt. Ja, jag tror inte jag varit där, men... jag vet inte. I idrotten har jag bugg, om ni vet vad det är, säger vidare. Ja, jag vet vad det är. Det är ju sådär kul. Favoritmaträtt, säger XGMX. För mig är det pizza eller lasagne, tror jag. Jag vet inte, jag kan inte bestämma mig. Köttbullar är nice också. Ja. Jag tycker mycket är gott. Palt och pizza, tror jag, säger Wikipedia Films. Okay. Vad ska vi göra nu här? Vi ska ta den här. Bam! Wow! När går du och lägger dig, undrar Vanessa? Runt 10 typ. Oftast. Okej, okay, samma säger Wingspread Film. Eller inte Wingspread, XX Game. Ja. Okej. Okay. Mm. 19 tittare igen, det är nice, nice. Ah, nej. Nej. Why does this happen to me? I made my mistakes. Okej. Okay. Upp. Nej. Nej. Seriöst, vad händer? Okej. Okay. Nu kommer mycket kommentarer. Link är ett control freak i Wind Waker. Ser till granat. Okej. Okay. Jep, det är Earth Temple, säger Wingspread Film. Okej. Okay. Tycker faktiskt att Breath of the Wild är överskattat, säger Wildfox. Ja, alltså... jag vet inte, men... om man kollar på reviews så kanske det är lite överskattat ibland, men... jag tycker ändå att det är ett riktigt bra spel, men... ja, man, ja, ibland så är det lite överskattat, men... ja, jag vet inte. Jag älskar Bold, säger Nathaniel Karlsson. Ups, bild. Ah, okej. Då är jag med. Gillar du South Park, under The Dino Crew? Nej, jag vet inte. Eller är det någon serie? Eller? Jag vet inte riktigt vad det är, tror jag inte.
Jag vet inte, jag kanske är skitdum nu typ. Är det någon... Jag antar att det är en serie, eller? Vad tycker dina föräldrar eller syskon om dina videos på YouTube? De tycker inte så mycket, alltså, ja. De tycker inte så mycket om det, alltså, de... Ja, de bryr sig inte så mycket, tror jag inte. Menar jag att det är dåligt, säger Valfox. Nej, det är... Jag förstår. Hej Luigi! Ja, oj. Vilket är ert favorit Mario Party-spel? Undrar Wiggs Platforms. Mitt är fyran. Okej. Alltså grejen är att... Jag har bara Mario Party 9 och 10. Och de är ganska lika egentligen. Just med det här med bilen och så. Men jag har sett på lite typ så här videos på Mario Party 1 och 2 och 3 och de här. Och jag tycker faktiskt att de gamla verkar roligare, men ja, alltså jag kan inte säga exakt, alltså ja, jag vet inte. Men det verkar som att de gamla är roligare, men jag vet inte. GG säger Vira Andersson, okej. Okay. Har bara spelat det senaste som kom på Wii, säger Gearboy Swedish. Okej. Inte Wii U, säger Gearboy Swedish. Okej, ja du, Mario Party 9 då. Jocke säger Mario Party 8. Okej, okay. Ja, det verkar också ganska bra tror jag. Jag har sett lite av det. Mario Party 9, 10 och 4 säger Daniel Karlsson. The Daniel Crew säger det är en serie på Comedy Central och Mario Party 9. Okej, okay, ja du gillar Mario Party 9. Okay. Det första Mario Party säger TV Grunat. Okej. Okay. Tvåan for the win säger Valfox. Okej. Okay. Ja. Jag funderar på att köpa ettan eller tvåan eller något sånt där på Nintendo 64, men jag vet inte, de är lite dyra i alla fall typ, tvåan är ganska dyr tror jag, och trean också. Så vi får se. Hit kom nu. Jag har Mario Party 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. DS Island Tour och Star Rush, säger Wiggler Chips. Okay. Ja, jag har bara 9 och 10 då. Tror jag. Om det är något mer kanske, men inte mer känner, eller inte som jag vet sådär. Jag går i scouterna, säger Vidar Andersson. Det är kul. Kan ni kommentera vad ni går i om ni går i något? Jag går faktiskt inte i något längre, men jag har gått, eller jag har tränat innebandy innan. Men jag tröttnade på det typ, så just nu går jag inte i något eller sådär. Oj. Jag är dålig, alltså jag är dålig. Uff. Ja. Mario Party 3 kostar typ 2000, säger Wii Sports Films. Ja, jag vet. Jag har sett det. Earthbound kostar typ 3000 på SNES. Kanske 4000, säger Valfox. Ja. Det vet jag inte om jag har sett, men... Jag kan tänka mig att det är dyrt, för det är väl bara på japanska, eller? Det här spelet. Vänta vad jag gör nu går jag helt fel. Hatar att vara sjuk, säger Q-boy. Okej, är du sjuk nu, eller...? Det är bara att du hatar att vara sjuk. Det kan också kosta 5000, säger Wii Sports Films. Uff. Ja. Man måste vara en riktigt hardcore... ja, samlare om man ska köpa en sån. Typ. Jag går på skytte, säger Nathaniel. Okej. Okay. Verkar intressant. Där. Nu tror jag inte gå ner. Det var att jag kollade i chatten faktiskt. Så ja, jag kan skylla på det. Det är ju nice faktiskt att ha något att skylla på när man tittar ner i mot hål och så. Nu var det ju att jag kollade på chatten, men ja. Nej. Jag ska inte skylla på chatten om det inte är så att jag faktiskt kollar på chatten. Ja, just nu är jag sjuk, säger Q-boy. Okej. Valfox säger det är Mother 3 som är på japanska. Okej, så Earthbound
är på engelska då, alltså det första alltså. Men inte i PAL, säger Weeks Machines. Jo, det ska finnas i PAL, det är väl också. Okej. Jag kan inte så mycket om det där, men jag vet att... Ja, jag visste att det var något spel som var bara på japanska i alla fall. Det är typ det jag vet. Alltså, egentligen känner jag mest till typ Earthbound från typ Super Smash Bros. Egentligen, alltså det är så. Jag tror det är så för de flesta nästan, typ. Just att Ness och Lucas är med. Eller Lucas är inte med i alla Smash Bros. Spel, men... han är nog bara med i Brawl, liksom. Han är inte ens med i Wii U, kom jag på nu. Så är det ju faktiskt. Om det finns i PAL så är det inte officiella. Det finns ju någon så här fan-made också som är i PAL, har jag ju sett. Men den borde inte vara så dyr, tror jag inte, va? Eller, jag vet inte, kanske nu. Där, oj, vad den sprängdes. Okej, hoppar vi ner. Wow, nej, jag vill ta dem här. Skit. Okej. Okej, Sandra, du, bra, tack för att du svarade, säger du. Okej. Jag gjorde någonting med Homebrew så att systemet blir korrupt, säger Jakob Lundin. Okej, ja, det är inte bra. På 3DS då, eller? Alltså, jag vet inte, jag har inte gått, eller testat det eller sådär på 3DS. Jag har ju det på Wii U då, men... jag har ju sett att det har kommit till 3DS, men... Alltså, jag vet inte, jag vågar inte riktigt. Jo, Lucas säger Wii U, säger Valfox. Vänta, är han? Är ni säkra? Ja, men det kanske han är förresten. Nej, jag vet inte. Det är någon annan som inte är med i Wii U. Det är... jag kommer inte ihåg. Det känns som att det är någonting. Eller någon kanske här som inte är med i Wii U som är med i Brawl. Jag vet inte vad det är jag tänker. Är det Solid Snake jag tänker på? Jag vet inte. DLC. Joj, vänta, just det. Han är DLC, va? Eller är det så? Är det det jag tänker? Ja, jag vet inte. Så kanske det är. Hej då, måste gå så vidare. Andersson. Okej, hej då. Han är visst i Wii U som DLC, säger Danny Crew. Ja, men jag glömde bort det. Valfox, har du Conquer Bad Fur Day? Nej, säger Valfox. Okay. Lucas är i Wii U. Ja, jag vet. På söndag fyller min YouTube-kanal 2 år och jag kommer inte kunna göra något just då. Okej. Senare i år fyller ju mitt... Eller förra året fyllde min kanal... Förra året fyllde min kanal år, eller 3 år. Då lade jag upp en specialvideo också. Den får ni kolla in om ni inte gjort den. Okej, Valfox, har du sett mina videos? Jag har gjort Lego Stop Motions. Ja, det jag har sett det faktiskt. Jag har gått in och kollat på det. Det är bra jobbat. Jag har också gjort lite sånt. Men ja, jag är inte alls lika bra. Alltså, jag är inte alls lika noggrann. Eller hur man ska säga. Jag vet inte. Det tar nog lite tid att göra det där, va? Jag vet, när jag har gjort det så... har det tagit ganska lång tid och då har jag inte ens gjort det bra, liksom. Det har ju varit dåligt, men... ja. 15 tittare just nu. Alltså, nu tycker man ju att det är lite, men alltså... 15, alltså... det är fortfarande bättre än vad jag hade på min första stream, liksom. Så jag menar, det är ju fortfarande skitmycket, men... ja, jag vet inte. Ja... okej, tack, Jade. Ja. Just nu har jag mer HP. Hur ska vi fortsätta nu då? Vad ska vi göra? Vänta, det här vi ska ta upp. Vänta, vi ska väl typ trycka på någon knapp här eller någonting. Är det inte något sånt? Ah! Eller vad gör vi typ? Ett rör här. Vänta, är det så att vi ska ta upp? Vänta, jag ska se nu. Ja, dit kan vi gå in.
Men ja, det, oh, men jag är dum. Här har vi en sån. Mina har ju du antagligen sett, Adrian. Du var ju med i en av mina streams. Ja, just det. Var, eller... Det var väl Super Smash Bros, eller var det? Det var väldigt länge sedan, jag minns inte exakt, men... jag måste plugga nu, se vilket som finns. Okej, okay, hejdå. Ja. Du har nog varit med i en av mina streams också, tror jag, Valfox, i någon, eller, ja, så var det nog, ja, du var nog med i min stream, så var det nog. Vilken stream har jag varit med i då? Så, eller vilken av dina? Det måste ha varit länge sedan. Med i Minecraft. Minecraft? Huh. Ja, alltså jag minns knappt, men... Vad gjorde du då, eller kommer du ihåg det? Jag minns knappt det, alltså. Japp. Det var också okej. Är du säker på att jag har varit med? Jag tror jag har varit med i något, men... Jag vet inte om det var. Var det verkligen Minecraft? Ja. Hypixel. Just det. Hypixel. Men det minns jag. Det var väl typ ett år sedan, två år sedan, eller? Jag vet inte. Hej då, man ser andra saker, säger Q-boy. Okej, hej då. Alla lämnar. Ja, det är fortfarande 12 kvar. 12, alltså. Det är, 12, alltså. Det är ganska många ändå. Ja. Jag ska nog sluta streama snart, faktiskt. Vi får se. Vi har nog en stjärna till, tror jag. Vad har vi för stjärnor? Vi plussar bara de här. Sen gör vi den som jag tycker är roligast. Alltså båda med är skitkorta. Vi kör den här först. Och sen kör vi den andra. Sen avslutar vi. Så får det bli. Gameboy. Okej. Okay. Nu kör vi. Painting the Planet Yellow. 2 år sedan. Nej då, det var 2017. Vänta, va? Okej. Okay. Alltså jag skulle behöva titta tillbaka på den streamen, för jag kommer verkligen inte ihåg det. I så fall. Okej. Okay. Hjälp. Ja. Mina favoritspel är Super Mario Odyssey och Super Meat Boy. Okej. Okay. Nu har jag ett liv kvar. Nej då. Var det verkligen 2017? Är du helt säker på det? Känns inte... Oj, det känns verkligen inte som att det var 2017, men... Aj, jag dog. Wow. Mina favoritspel är Super Mario Odyssey och Super Meat Boy, säger Jakob Lundin. Eller sa jag det innan? Jag vet inte. Nice. Super Meat Boy är skitkul, säger Wild Fox. Ja, det har ju kommit till Switch nu. Jag tror jag ska skaffa det, faktiskt. Jag har ju inte haft det till PC eller sådär. Så, ja. Det verkar ganska kul. Och just det, jag skulle visa min kod också. Switch-koden. Det får vi göra... Jag gör efter den här stjärnan. Jag skriver den i kommentarerna. För ni är kvar, ni som vill ha den, va? Valfox var det ju och... Theo... Theo. Ja. Jag hämtar mitt Switch nu. Ska vi se.
Okej. Då ska vi se. Min switch friend code. Vänta, jag kan ju skriva den. Just det. Då ska vi se. Nu skriver jag. Okej. 30. 69. 35. 13. 33. 24. Sådär. Så nu står den i chatten. Så nu skriv, om ni vill lägga till mig på Switch så kan ni skriva in den koden i add friend och så kommer jag acceptera den efter streamen förmodligen. Japp, jag är säker, säger Valfox. Jag är som streamen. Okej, okay, ja. Då har jag väldigt dåligt minne. jag har det på Wii U, säger Valfox. Okej. Okay. Jaha, finns det på Wii U? Super Meat Boy, det visste jag inte. Vad gör man med Switch-koden? Den är cool, man cool. Man lägger in, alltså man... Ska vi säga, man... Du går in på din profil. Och så väljer du add, eller om du har Twitch då, alltså. Du går in på din profil. Väljer add friend, tror jag. Något sånt där står i alla fall. Och sen kan du välja add med kod eller sådär. Add with code kanske. Och så skriver du in den koden där i alla fall. Så ja, eller, det är så man gör liksom. Så ja, det är så man gör. Are you surf too? Yes. Skriv gärna vad ni heter också på Switch om ni ska lägga till mig. För jag vill gärna veta vem det är. Om ni heter något konstigt typ. Så jag vet vem som är vem liksom. Okej, vi håller en sån. Okej. Okay. Mhm. Okej. Okay. Nu kör vi. Let's go boys. Rum rum rum. Okej, okay. Få lite coins här. Det är väl aldrig fel antar jag. Okej, ja, det blir nog lagom om vi stänger av efter den här stjärnan faktiskt, tror jag. Heter Oliver. Säger kul med kul. Har lagt till mig då också, eller? Det kan jag kolla sen. Valfox, säger Valfox. Okay. Ja, det var ju lätt. Jag tänkte bara så att typ, så att, ja, säg att någon, typ, säg att Valfox till exempel har retat Dragon Slayer 29 eller något, jag vet inte, på Switch. Jag vill helst veta vem det är jag trycker accept på liksom. Men ni som är i kommentarerna, ni kommer ju acceptera, men som inte är någon, jag vet inte. Jag heter Lukas i häxan, okej. Okay. Bra. Pokémon-gubben säger jag heter Splatis. Eller Splatis. Nice. Sådär, gold medal får vi nu. Okej. Okay. Gör det när jag kommer hem. Lägger till dig. Okej, okay. Nice. Så. Då så. Kreativt namn för mig, lol. Det var faktiskt samma. Ja, men det är väl smidigt. Att ha samma namn på många grejer. Mitt favoritspel är The Legend of Zelda Ocarina of Time 3D, säger Jakob Lundin. Okej. Okay. Kul. Så nu saver vi. Bam. Och så ses vi väl i nästa stream då. Antar jag. Min favoritspelare är Super Meat Boy och Super Mario, säger jag från min, okej. Men ja, tack så mycket för att ni kollat på streamen i alla fall. Och så ses vi väl i nästa stream som förmodligen kommer vara på ja, någon gång under helgen tror jag. Vi får se. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Och så ses vi senare, så ja.
Hej då!